Jag heter Louise Johansson och har mitt egna företag där jag frilansar som kock. Ja, men det roligaste med mitt jobb är ju att framförallt att laga mat och liksom få smaka på goda grejer. Det är färg och form, men sen är det ju verkligen att träffa andra människor, kollegor. Det är så härligt och roligt och viktigt framförallt att jobba tillsammans. När jag inte lagar mat så brukar jag ju såklart vara med min son Ludde. Då spelar jag gärna golf, löptränar, yogar. Jag älskar att röra på mig. Det är gött att ha en fysiskt stark kropp. Det som driver mig i årets kock är ju just att nu har jag kört 2 gånger. Sist tog jag brons och nu är det final igen. Och jag tror att där är ju mycket revanschlust. Men sen är det ju också att jag gillar att tävla. Jag tycker om pressen. Man utvecklas ju sjukt mycket på resan. Och det känns så himla gött att ha med det här i ryggen och veta att nu går jag för guld alltså.